Om vi skulle klättra ännu längre bort i tiden, jag menar i samma ärende, vad tror ni då inte att till exempel Birger Sjöberg hade kunnat åstadkomma idag? Vad skulle inte han ha kunnat plocka ut ur, låt oss kalla det för vardagslivets små förträtligheter anno 1961? Friden kring vårt torp är vilande, dit vi kom bilande från stadens kvalm i muntersplin. Sommaren möter med ett smilande, likt vattnets strilande i diskmaskin. Nu begynns ett idogt röstande, den startar fröstande, vår blanka dammsugsapparat. Medan värmen stiger pustande per termostat. Humlans surr blir allt mer mumlande, den synes rumlande, liksom beskänkt av edelt vin. Flugans stolta gång blir sneande av DDT-ande kring tyllgardin. Där går Frida lustigt sprutande och visslar plutande med rosenläpp den muntra ton som herr Armstrong framför tutande i stereo. Mitt i detta glada fejande, det hörs ett hejande där utanför i geografin. Frida slutar med sitt sprejande och tittar spejande bak jalusin. Dessa rop kring vårt idyllande tycks först förbryllande, men strax därpå naturligtvis grannarna som komma kryllande på grannars vis. Smuttande och tv-tittande förbliv i sittande som i en konstlad månes sken. Mellan gäspningarna smittande förmärks små spritt i myggbets ben. I sin päls behagen skylande mot natten kylande syns vår värdinna trött och höld. Medan radion Lennart hylande strör ut sitt guld. Så förflyter sommaren pressande med partydressande och hysteri bak sockrad min. Stundom häver vi vårt stressande med iskompressande och bensedrin. Men när allt blir för omtumlande, jag drömmer fumlande att jag är bortom rum och tid. Slumrande som lilla humlan där i fönstrets frid.